Ja, kära vänner. Det är en fantastisk tid. Det är dramatik i den här lyxrevyn. Ja, det krävs ju det. Farlig dramatik. Här ska spelas lyxrevy. Man är väl rik. Skallar en gång, Carl Gerhard. Händelserna avlöser varandra. Det är ett enormt tryck i utvecklingen. Fantastiskt. Alla tycker inte det är lika fantastiskt. En del människor tycker det här är helt bedrövligt helt enkelt. Ja. Så är det en gång. För alla. Nu. Det handlar om folkbildning. Det handlar om jordens genom tidernas största folkbildningsprojekt. Det handlar om en stingoperation. Ja, det är mycket nu. Vi skriver den 8/7, alltså den 8 juli 2022. Och då, kära ni, då är det som alltid på fredagar. Då är det dags för ett fredagsmys. Ja, det är ju som det är. Och ja, ni ska ha det största och tack. Återigen, vi tuggar på bit för bit i avmätt omfattning och frekvens. Vi anpassar oss till folkbildningsprojektets utvecklingstakt. Vi håller en lagom takt. Det är helt perfekt. Ni ska ha det största av tack som sagt för går på Swish och Patreon. Ett jättetack. Och ni ska ha ett tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ni ska som vanligt ha ett tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Och som alltid tack för att ni följer under kanaler som Cornelia eller Grebergs träd. Och ja, Free People's Movement liksom. Det är grejen som kommer att takta till det här ordentligt. Amerikanerna vet vad det här är och säger väl att det är inte riktigt moget än. Men tro mig, de kommer få mogna snabbt här nu vad det lider. Inte ett uttal om den saken. Det är helt fantastiskt att se alltså. Och ja, Stensö, han var på och är rödflaggad i varenda statlig telefonväxel. Senaste veckan här har varit helt fantastiskt sett till utfallet. Och de är riktigt aviga nu med de myndigheterna skulle man kunna säga. Och kan prova eller så att säga, ja, presentera sig i mitt namn så kanske det går lättare. Ja, jag är i alla fall brunflaggad av Säpo, så det är ju bra med det alltså. Ja, är det inte fantastiskt att säga? Det händer massor med saker och det verkar precis som att allting graviterar, konvergerar in mot någon form av kärna. Det är något, någonstans finns det liksom en tyngre massa som utövar en större kraft på omgivningen efterhand som bilden klarnar. Människor börjar se. Människor börjar förstå. De börjar uppleva. De sätter det i relation till sina känslogrundande värderingar och konstaterar att det här kan bara inte lira alltså. Fan också. Jag är snett på bollen. Nej, det är fantastiskt att se. Jag är så glad för att få göra det här tillsammans med er. Det är jag. Och dramatiken. Ja, den är ju vad den är nu alltså. Det här med Almedalen till exempel. Ja, den där figuren är ju inte exakt vad som helst i de här sammanhangen. Hur är det med släkten där egentligen också? Är inte det lite märkligt det där? Eller? Och det här med
geofencing och såna här saker. Mm. Ja, spatialdata. Knivar på Almedalen. Mm. Jag vet en rättegång en gång där poliserna hade fått in ett tips. Ja, den gången måste det ha varit Marcus Ljunggren som ringde in det tipset, den rackaren. De har inte alls hållit på med det här hur länge som helst. Man skulle nästan kunna säga så här. Det var så uppenbart dumt och står så uppenbart dumt skrivet i domen. Ja, det var nästan som det var gjort för att upptäckas. Mm. Det är inte märkligt. Och de håller på så där, kan de hålla på så i en större skala, omfattning än vad de har berättat, kanske. Hur var det egentligen i Calcutta med de här knarkungarna, den här knarkhärvan där? Mm. Eller hade de tagit sig in i telefonerna och slagit på mickarna och filmat, hade de gjort också, va? Ja, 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 det gjorde de. Åklagarbesluten om. Åklagaren, han tyckte att det var en bra idé. Ja, ja, kanske det, kanske det. Men man kan nog säga att det verkar rätt vidlyftigt. Alltså, det har ju varit lite tjafs om det här med Encron egentligen. Hur så att säga, den rättsliga grunden ser ut i det sammanhanget. Mm. Alltså åklagarna verkar nästan vilja att stoppa huvudet i björnsaxen. Alltså, verkar konstigt. Ja. Hon Petra Lund verkar inte så tokig. Pågår något projekt där eller så om ansvar och sådär, jag vet inte. Skulle kunna vara något kanske. Mm, skulle det kunna vara. Ja. Men om åklagarna ska göra som de gör nu, är inte det? Ja, det beror ju naturligtvis på vilken jurisdiktion som gäller alltså. Det är ju det. Det är ju det alltså. Och så hade vi det där med kastellet alltså. Ja. Det blev ju konstigt, den där flaggan där alltså. Och så hade vi den där båten också då. Mm, assault ship liksom. Det flådigaste de har. Mm. Och inga bilder från resan eller. Som Magdalena och Annie Lööf gjorde alltså. Mm. Kristersson var kanske inte välkommen. Nej. Och det verkar ju som att Sverige har haft fingrarna i det här med trafficking tidigare, alltså människohandel. Och nu verkar det tyvärr som att vi hamnar tillbaka hos de här jävla vikingarna i alla fall då. Vi sa att vi skulle bromsa med det och hoppas att det här löser innan dess liksom. Men icke då. Men vi har ju faktiskt, det ska vi vara ärliga och säga också, och därför har vi tagit upp sådana här grejer som är rökstenar och så, inte bara för att det är viktigt i sig alltså, utan det fyller en del och en roll, spelar en roll alltså i det här folkbildningsprojektet. Så är det också. Det ska vi inte heller sticka under stol med. Ja, det är ju konstigt allt det här alltså. Det är ju konstigt. Det måste man ju säga faktiskt. Estonia där är konstigt. Den båten Belos är konstig och Urfen och den där jävla kranen alltså som Belos har. Den är stark den alltså. Den skulle man kunna riva upp hål i. Plåtburkar med eller sådär kanske. Ja. Jag vet inte riktigt. Mm. Mycket märkligt faktiskt. Jaha, och här är sommarvärmen. Mm. Äter vi glass. Mm. Jag har varit i glassbranschen faktiskt. Jag var på glassfabriken en gång i tiden också. Djurgårdsglass på Djurgårdsslätten i Stockholm. Och jag har haft massa glasskiosker och sånt där också. I 10 år. Och jag var liksom lite insatt i det här med glass och så. Och jag hade en farbror en gång som startade det här med GB glasshistorien alltså. Också sådär så. Ja, jag har haft lite intresse även om jag aldrig liksom som barn aldrig var något särskilt förtjust i glass. Och så det blev inte mina barn heller så särskilt förtjust i glass av samma anledning då. Men hur som helst alltså. Det, vad innehåller glass egentligen? Mm. Det är konstigt det där alltså. Och den här livsmedelsindustrin, har det något beroende på något vis? Eller förhållande rent utav till den här läkemedelsindustrin? Kan det vara så? Ja, och så togs det tillbaka en massa
livsmedel som kanske inte skulle kallas för livsmedel utan kanske skulle kallas för någonting annat. Som innehöll det här etylenoxid som vi har tjatat om, som går på tankvagn i Sverige. Fantastiskt konstigt. Och om man ska säga det som så Hägendas verkar ju brinna dåligt då, kan vi säga. Så man skulle rent av kunna säga att det till och med är svårt att smälta glassen med gaslåga. Jag vet inte, är det bra det här, tror jag. Ja, etylenoxid i glassar som säljs i svenska livsmedelsbutiker igen alltså. Ja. Men vem fan bryr sig om cancer? Ja, cancerindustrin såklart. De gör ju det naturligtvis. Det kan man väl inte undgå att förstå nästan. Men ja, jag vet inte. Läkemedelsindustrin bryr sig om cancer i alla fall. Det är helt säkert. Och det är liksom på ett ganska så allmänt sätt skulle man kunna säga. Och med all sån här verksamhet så gäller ju då naturligtvis att det är enskild vinstmaximering som gäller som främsta syfte för verksamheten. Det ska man också komma ihåg nu. Men det är bra. Jaha, det här med svensk girighet är ju speciellt. Och kvinnor utan sexuellt samliv anses vara sambos då, i lagens mening. Dagens juridik bestämmer då högsta domstolen. Och det innebär ju då liksom att det här hela HBT-caset där alltså. Ja, det blir lite konstigt helt enkelt. Alltså, när filosofiska materialismen ställs mot den här indelningsentusiasmen som finns då. Kan det vara meningen det här? Alltså att folk ska faktiskt tänka efter nu här. Hur fan? Kanske till och med en annan HBQT-entusiast ska tänka efter också. Kan det vara så också? Ja. Det där exponeringskynnet på det sättet alltså. Pride till exempel. Det är inte ett så litet anslag av filosofisk materialism i det skulle man kunna säga. Det har en mindre koppling än man tror till då, ja, så att säga, själslig och moralisk utveckling. Det kan man lugnt påstå eller konstatera. Jaha, och vi har ju sagt att det här ska ju rulla in i Sverige via det amerikanska valet, och den 8 augusti, eller det var 20 augusti var det förresten, så ja, då händer någonting. Och en undersökning i USA nu visar att 50% av amerikanerna tycker att det är ganska trovärdigt att det blir valfusk i det här valet som kommer. Jaha. Men vem är det som är egentligen ansvarig för att se till att upprätthålla konstitutionen och skydda befolkningen? Det är den amerikanska militären, ja. Och när den kliver in som verkställande makt då, då blir det ju på något vis militärlagar i det sammanhanget. Det ska man kanske tänka på. Och vem vet då, om man då är inblandad i att ha kränkt den amerikanska konstitutionen eller rent av begått brott mot den amerikanska konstitutionen. I en egentlig mening alltså då. Uppsåtligen dessutom. Då kan man nästan räkna med att amerikansk strafflagstiftning är mer av militär natur. Det kan man nog utgå ifrån kanske. Då blir till exempel svensk rätt. Ja, den står ju där den står helt enkelt. Och då är det ju tur att vi går med i NATO alltså. Helt enkelt. Då kan vi ju inte klaga med det. Ja, eller hur? Det är väl så. Tänk om någon har tänkt så här. Skulle det kunna vara så någon har räknat ut det här? Det skulle det ju kunna vara. Och om det nu är sånt stor andel som redan nu tror att det här
med det här mellanårsvalet i USA kommer innebära valfusk. Då får man nästan se det som ett ganska rimligt incitament till eller för den amerikanska militären och se till att det inte blir så. Det skulle man ju kunna säga. För ingen kan ju egentligen klaga på att i USA alltså, och ingen annanstans heller naturligtvis, på att militären tar på sig sin i konstitutionen föreskrivna uppgift. Det går ju liksom inte att beklaga sig över det. Och så var det här med Adam Schiff. Vad har han just gjort för någonting? Det där var väl lite nästan som man tänkte sig att var inte det där att bolla upp för just det här kanske? Det var väl nästan så, va? Jag menar, om man säger att det ska inte vara någon, amerikanerna ska inte ha, eller amerikanska militären ska inte ha någon insyn i utredningar och annat som görs i kongress och senat och så vidare, och alla handlingar där ska vara hemligstämplade. Är inte det närmast en uppmaning till militären kanske? Och det känns lite så. Man kan inte värja sig helt från intrycket liksom. Nej, det kommer liksom runt alltså så. Ja. Det där är ju konstigt faktiskt. Jättemärkligt. Jaha. Och den här svenska rollen då inom trafficking och slavhandelshistorien som börjar komma upp nu genom Ukraina. Det där brevet ska vi komma tillbaka till med, som Karl XII skrev. Alltså, det är fantastiska tider där runt 1011, 1700, 1011 där. Det var ju konstigt. Och det ännu konstigare var att protokollet inte hade någon aning om att knappt Magdalena var i Ukraina alltså. Ja. Och det amerikanska protokollet på alltså protokollavdelningen alltså, på, när det gäller det här Kursage då, alltså Assault Ship, det stora hangarfartyget som var inne på Stockholmström, de hade klart för sig det här. Men det svenska protokollet hade inte det. Ändå är det protokollet som kommunicerar med varandra, så det är protokollen som kommunicerar med varandra i sådana här sammanhang. Bestämmer allting. Varenda ord, varenda stavelse, varenda kommatering. Det är inte mycket frigång där inte alltså. Nej, det är inte allmänhetens fria åkning precis. Det kan man inte säga alltså. Ja, och som sagt den 20 augusti så kommer då en liten sån här film igen. Ungefär som 2000 muler fast 2000 gånger värre då. Då kommer ju den här geofencing förklaringen och spatialdata. Hur ska de förklara det här nu då? Och tänk om de också satt på telefonerna och avlyssnat och filmat, som i den här knarkarvan. Och i Sundsvall har man ju till och med förklarat att det här med geofencing håller man på med. Det gäller sparkcyklarna. När man mäter så de inte, de stängs av när de kommer in på vissa gator. Men jaha. Och om man avlyssnar sparkcyklarna finns ingen risk att som folk åker på det. Finns ingen risk att man gör någonting mer, nej. Nej. Nej, det är klart. Så kan det ju vara. Det kan vara så. Ja. Men det kan också vara på något annat vis. Så är det också. Och det ska man nog tänka på nu tror jag alltså. Ja. Så, ja. Naturligtvis, det här är ju... Nu börjar det bli liksom, nu är vi väldigt långt fram här va? Och det är klart att man får lite uppgivna kommentarer på sånt här nu. Alltså, man säger att ingen där jag bor vet någonting alls om det är Ödlund som tycker det här nu. Alltså, om trafficking och slavhandel i Ukraina så möjligen går det här för fort. Eller så lämnar halva hela orten i bakvattnet. Och synom parentes kan vara bäst så kanske. Ja, det kan man ju tycka om man har varit på orten länge och hållit på med blandad framgång helt enkelt. Då kan man ju tycka det kan vara möjligtvis rätt åt de här rätt enskilda vetna typerna då, alltså att de får känna på lite, ja, vad ska man säga, eftertankens kranka blekhet kanske. Det kan ju vara så. Ja, det är klart, ja. Jaha, och Ingves sänker räntan alltså, ja, det där är ju lite med lacho, men ja, vi får se, vi kommer tillbaka till det i alla fall. Och
det här med fotboll är ju fantastiskt intressant och väldigt viktigt för världen alltså. Och det kan man ju kanske tycka lite si och så om. Och bör man tycka lite si och så också. Meningsfullheten med det där, det får man ifrågasätta ur samhällets perspektiv sådär. Och ja, Sepp Blatter och ja, Platini, de frias från brott, alltså de här fotbollsledarna. Som har gjort allt ifrån att skapa sådana här skolor i Portugal och ja, you name it alltså. Och muter och hela middevitten. Men Lennart Johansson som var inblandad, han var ju svensk. Så han höll inte på så där helt enkelt. Det var så. Mm. Så var det. Absolut. Så var det absolut alltså. Och ja, som sagt, det var ingen muta det här utan det var något annat. Och man får väl nästan hoppas för deras skull att de inte lät den här pjäsen ingå i eller den här akten ingå i teatern totalt sett. Alltså att det här domslutet är en massa domare som har dömt efter förmåga som de tycker i alla fall, som efter vad de har fått betalt för. Och sen finns det då full dokumentation alltså på det här. Och den här tillställningen då, den rör sig alltså ja, 2011 där den här betalningen gjord och sådär. Och man undrar om sånt fanns redan då kanske. Mm. Man skulle ju kunna säga så här då, att om det nu är så att Stockholmsbyråkratin funkar på så sätt att man måste liksom se till att hålla haka på, då skulle man kunna säga så här, då är det här ett rätt så givet metodval för den djupa staten att utnyttja själva. Mm. Och att det här inte kommer i ljuset av verkligheten och det här tramset med enkrochatten då. Och så ser den rättsliga grunden för det här och hur har man införskaffat de här uppgifterna. Att det här liksom kommer upp till ytan samtidigt, det kan man nästan se som en blygsam, en violblyg indikation på att det kommer mera längs den vägen. Och det kan ha med ett telefonbolag i allmänhet att göra, och det kan till och med ha med ett svenskt stort och ganska välkänt telefonbolag att göra i synnerhet alltså. Och Sepp Blatter är ju en hedervärd kille då och har varit ordförande i internationella fotbollsförbundet FIFA då, medan Platini var ordförande i europeiska fotbollsförbundet. Var liksom topp till topp där, och de knegade lite ihop och var tvungna att ge varandra lite stålar och sånt där, och det var naturligtvis bra då. Och till följd av juryns beslut vill jag bara uttrycka min glädje över att rättvisan äntligen har segrat. Efter 7 år av lögner och manipulation har sanningen visat sig under den här rättegången, säger Platini enligt AP då alltså. Och det här var ju bland annat en pengatransaktion på 2 miljoner schweiziska franc, motsvarande 21 miljoner svenska kronor. Och 2011 körde de den. Det där har ju hållits på en stund, alltså det är bort några spänn. Mm, det är ju lite sådär kanske. Mm. Men nu var det den här, och så hade vi höll ju på med några år sedan om den här spela på fotboll och riggade match och såna grejer, och den här experten på mutor inom fotboll och betting alltså där. Mm. Och förresten har väl vi några sådana här spelbolag också. Vi har till och med ett som heter Betsson på Malta. Ja. Just det, var de där? Ja. Pontus Lindvall, hans brorsa. Ja, just det, de där. Ja, mm. Ja, deras farsa var egentligen starter och billig. Mm. Ja, han hade Lorry ett tag också. Det har inte dit riktigt, men ändå. Ja. Ja. Men det hänger inte ihop i alla fall, det gör det inte. Det tror jag inte. Carl Bildt är ju en sån kille vi måste ta upp så här lite inledningsvis, för han har nu så att säga nått sin reach liksom, sin toppnivå va? Så han blir lite plan nu med helt enkelt. Han får inte vara med riktigt i det här. Det blir ju mycket dramatik, alltså det vill säga att vi brukar ju säga att det flammar upp så här då, och de enskilda dårarna naturligtvis är ju i farten alltså. Är de inte i Japan alltså, så är de ju på Almedalen. Det är ju bara så alltså. Mm. Det kommer samtidigt konstigt. Konstigt. Och det är liksom, och sånt där är ju väldigt, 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 ja, ska vi säga,
symptomatiskt nästan. Alltså. Man kan se så här, det här handlar ju till största del om den inhemska befolkningens reaktion. Alltså. Mm. Hur spelar man det här? Ja, men Japan har väl aldrig haft någonting. Om man ska dra den då parallellen så kan man, måste man väl säga ändå att då borde väl Japan ha haft någonting gemensamt med Sverige. Om man bara ser till det här som har hänt nu, sitta dygnet då. Och om man då mäter mediapådraget kring det här. Mm. Det är väl så va? Ja. Ja, ensamma dårar har det ju funnits någon gång här i Sverige då. Någon som mördade statsministern till exempel var ju en ensam dåra. Det var ingen konspiration i alla fall. Nej, det var ju inte det. Mm. Men i Japan var det ju en tidigare rackare där alltså. Inokai där, Pingston, 32. Ja. Han var förresten mot den djupa staten till stora delar alltså. Och tyckte det här, den här bankhegemonin var så där alltså. Ja. Han blev dödad av någonting som heter Svarta draken. Och en militärindustriell falang. Ja, militärer alltså. Mm. Ja, vi kommer tillbaka till det. Konstigt det här alltså. Ja, det är liksom globalt, det gäller hela världen. Och i ett möte med medlemmarna i Duman då. Igår så sa Vladimir Putin, där påstår Carl Bildt i alla fall, att kriget mot Ukraina är bara början av en radikal nedbrytning av den amerikanska modellen på världsordning och transiten eller omvandlingen från liberal globalistisk amerikansk egocentrism alltså. Och för Putin är det här då inget mindre än ett krig för världen. Och man kan väl nästan säga att det är ju inte så många av de här stavelserna eller meningarna eller satserna då som faktiskt är helt osanna den här gången. Det kan ju vara så att den här hegemonin med den djupa staten inte har varit någon höjdare för hela världen. Och att det är det här handlar om. Det här kanske handlar om att de här fyra lirarna på, med förstoringsglasen på den här bilden som alltså är Ericsson Globe Arena på den tiden. Och, kan det vara så här alltså? Och att allt det här är bara planerat? Vet inte. Men vi lär bli varse, vi lär bli varse. Tro inget annat. Det är helt säkert alltså. Jaha, och då anar vi en hund begraven alltså. Och det är inte den enda begravningen som kommer då. För nu har ju alltså Shinzo Abe dött då. Av den här ensamma galningen då. Och den ensamma galningen då som vi anar är lite lustigt. Konstigt alla eller märkligt. Skytte man ingen utlänning och sådär och ingen fylltratt eller sådär alltså, utan han har jobbat i marinen för länge sedan. Och då kommer ju alltså den minnesgode läsaren eller den lyssnaren, han kommer ihåg då att kommer ihåg att ja men den där svarta draken, det var ju militärfalang liksom. Det var det ju alltså. Ett system som bygger på förtroende är som en religion alltså. Men det här är absolut första gången just nu alltså som marknaden inte reagerar på centralbankers interventioner. Det funkar liksom inte vad centralbankerna gör. Det är jättekonstigt här. Vi kommer tillbaka till det också. Alltså. Och det signalerar någonting här alltså. Att vi faktiskt kan ha nått den här punkten där centralbankens ingripande inte längre räddar marknaden alltså. Det har det ju visserligen aldrig gjort alltså. Men det går liksom inte att ingjuta förtroende i det längre. Det innebär alltså som måttstock då. Eller så att säga, man kan säga att det är Plimsonmärkets slut där nu. Nu sjunker båten helt enkelt. Ja, nu är det så tungt lastat så det går inte mer. Plimsonmärket är det som sitter som en mätsticka på sidan av båten. Alltså när det är tungt lastad den är. Och så är det Plimsonmärket högst upp. Och det är så mycket lastfartyg det kan ta alltså. Ja, och om det verkligen är så här nu så då har också en del investerare i världen nått en punkt där de inte längre har förtroende för centralbankernas förmåga att stötta marknaderna. Och då,
Då är den stora krisen, eller tiden för förbättringar under vår livstid. Den har kommit hit när du knackar på dörren då. Hör ni? Ja, men så. Så är det faktiskt. Och det är lite lacho. Och varför är det så här då? Man får ju nästan, man blir lite tårögd helt enkelt. Och så att säga, vi väntar lite på ett svar om den globala onda cirkeln av carry trade då, som måste rullas tillbaka och skapa tvångslikvidationer och så vidare. Man kommer ihåg nu, alltså inga insatser hittills gjorts någonting för att hålla tillbaka den våg efter våg av frenetiska skadliga kinesiska säljare som bara vill ut ur Ponzi-pyramiden och vågor, ja, de rullar ju faktiskt de också. Alltså, hur är det där med Kina egentligen? Och hur är det med Japan? Hur ser det Bank of Japan ut? Vem är det som har gjort det här? Abenomics. Det är Paul Krugman, ja, just det. Ja, så kan det vara, ja. Ja. Så nu kan vi ju verkligen påpassa lite tider för den djupa statens sönderfall. I sammanhanget påminna oss om krigsförbrytaren Nobusuke Kishi. Tillhörde den japanska svarta draken, alltså militärfalangen alltså, som efter den japanska annekteringen av Manchuriet i östra Kina hade hand om den ekonomiska utvecklingen och exploateringen av området. Han, den här, ja, Kishi då, han var en notorisk rasist dessutom alltså. Och såg kineserna som hundar och lägre stående varelser. Känner igen det där liksom. Det var någonting med axelmakter, har jag för mig. Kommer ni ihåg det? Mm, det var ju det. Och sen var det det där med Kina och Japan och det där avtalet där som någon skrev där, som var då västlands första diplomatiska sändebud i den regionen. Som hette Gustav Oskar, han som hamnade nere i Turkiet där lagom till det började bege sig. Mm, det har vi pratat om några gånger. Det är ju samma lirare här. Det är lite Sjökvist över den där, va? Är det inte det? Åsa Nisse. Han byter keps liksom. Antingen ska han sälja bröllopskonfekt till fröken Britta. Eller också ska han sälja smör till Eulalia. Det är ju liksom själva det ena eller andra, va? Sådär. Ja, ja. Ja. Han hade alltså hand om den ekonomiska utvecklingen och exploateringen av området. Han var en notorisk rasist, jaha. Det var ju som fan alltså. Den 18 september 31 så besatte japanska trupper samtidigt och mycket väl förberett, tänka sig. Orterna Mukden, Jingdo och Kupangtse, Tahushan och Changchun, vilket var fem viktiga knutpunkter i Manchuriet. Det var alltså inte planerat det här. För utvinning av råvaror som krigsindustrin inom IG Farben eller det dåvarande militärindustriella komplexet var i trängande behov av. Alltså. Vid detta så, ja, bombas Mukden mycket hårt och många civila dödas. Under den hösten förlopp så besatte Japan steg för steg och helt obekymrat om västerlandets åsikter om detta allt viktigare orter i Manchuriet och la dem under japansk förvaltning. Det här var ju en bra stund efter som Gustav Oskar hade lämnat det. Man borde ju kunna ringt någon egentligen sådär vid den här tiden. Men då sa han upp sitt svenska medborgarskap istället. Det verkar ju jättekonstigt att han satt där nere i Turkiet. Vad är verkligen märkligt. Skar det sig med familjen? Nej, det gjorde inte det. Det har jag inte hört något om. Det var ju konstigt alltså. Alltså, alla viktigare orter i Manchuriet och la dem under japansk förvaltning. Ja, gång på gång hade då japanerna i Nationernas förbund högtidligt med ord lovat att de hade dragit sig tillbaka och minskat sin truppnärvaro alltså. Och vid varje sånt tillfälle så hände naturligtvis det diametralt omvända. Premiärminister Inukai, som ju inte hade precis obetydliga inhemska problem att hantera den här militärpolitiska falangen som utgjordes av Svarta Draken och IG Farben, som var kopplade till de här affärsintressena som IG Farben utgjorde inom Japan. Och vi ska inte säga att det var Gustav Oskars kompisar, men vi kan säga så här, det ligger ju i alla händelser i farans riktning. Sådär. De lierade sig därför med den franska, han lierade sig därför med den franska premiärministern Aristide Briand då, och vilken här hölls Nobels fredspris 26 alltså. Eftersom de såg en uppenbar risk med affärsbankerna och deras
skapande av en oligopolsituation med det BIS som de strävade efter, alltså det är Bank of International Settlement som vi fick här då, alltså fick då. Ja, vilket då inte bara skulle underminera den politiska makten i hela världen, den makten skulle då komma att utraderas totalt alltså. Ja, de skulle ha all makt alltså. Ja, ja, och så kan man väl säga så här att Tsuyoshi Inukai, han mördade dessa sa IG Farbens japanska politiska falang, svarta draken, den 15 maj i Pingston alltså. 32, vad blev det av den draken? Talas det tyst om alltså, men den lever kanske alltså. Och heter den kanske Smaug? Man vet ju inte riktigt. Mm. Finns det svensk inblandning i det här? Är det en teater? Hur var det där med Abenomics? Vad var det för någonting? Det var någonting med Krogman, var klok man. Mm. Han fick ju Nobelpris här. Mm. Alltså var det där med Wicksell och det där gänget, alltså Stockholmsskolan. Jaha. Ja, men det är lite Sanger och Perntor, det vill jag va? Jag tror det. Och ja, den här, ja, morfan där, alltså, verkar ju jättekonstigt. Ja. Jaha. Ja, jag vet inte. Ja, i sina ansträngningar att skapa den här superdraken då, så sammanförde därför Nobusuke Kishi stat, militär, maffia, företagskarteller till någonting som kallas för Saibatsu, tänka sig. Vad konstigt. Ja. Och ännu värre blir det faktiskt, för trots sina krigsförbrytelser under sin tid i Manchuriet under andra världskriget, så ansåg den amerikanska militärdomstolen på inrådan av general Douglas MacArthur i efterföljande militärtribunaler då att Nobusuke Kishi var den man som bäst lämpade för att leda den japanska regeringen i efterkrigstiden. Och därför gick han fri från alla anklagelser. Men så kan man göra så där verkligen. Mm. Man får ju hoppas att de som så att säga leder den här stingoperationen och den del av folkbildningsprojektet som Amerikas förenta stater faktiskt utgör har läst det här och kan sin historia lite grann. Och kanske vet lite grann om att Nürnberg var nog mest en, ja men lite, ja men teater kanske rent sagt. Ja, sådär. Mm. Det står ju lite här nästan att det är så. Ja. Det är ju märkligt alltså. Två generationer senare skulle alltså hans sonson Shinzo Abe komma att bli Japans premiärminister. Han är nu död alltså. Ja, vad konstigt. Skjuten av en ensam mördare, en galning då, som har varit sjöofficer då, eller marinen. Det verkar ju väldigt konstigt det där. Vi får se vad det kommer ut ur det. Jag förstår ingenting. På 75-årsdagen av Japans kapitulation i andra världskriget, det som byggde på att man slängde de här atombomberna, det där med kärnklyvningen ni vet, och det här som var så farligt så vi inte skulle kunna använda kärnkraft och sånt. Mm. Det är alltså det som utgjorde grunden till hela det kalla kriget, är det vi pratar om då. Mm. Ja, jag vet inte alltså. Ja, hur som helst då. På 75-årsdagen där av Japans kapitulation så uttryckte kejsaren Naruhito, de hette inte Hirohito längre då, samvetskval över landets roll i kriget under en pandemianpassad ceremoni. Alltså det där är konstigt alltså. Vadå? Vad menar de här egentligen? Samvetskval över landets roll i kriget. Hade de inte liksom gjort bokslut på det där? Alla överens om det var den bästa beskrivningen av verkligheten som gällde till grund för alla de här besluten. Eller är det, varför har han dåligt samvete för det de har gjort så gott de har kunnat? Och, eller vet han någonting mer? Det måste han ju göra, annars skulle han inte ha dåligt samvete. Så är det ju. Ja, tänk han här. Det är ju lacho. Vad konstigt att ingen reagerar på det. Ja. Att Shinzo Abes ekonomiska experiment inte är hans egna idéer är lika givet som att den Nobelpristdekorerade Paul Krugman tar sina direktiv från intressena bakom Stockholmsskolan. Och vad de här ägnar sig åt vid den här tiden, ja, det är väl inte så mycket att snacka om kanske. Det är ju liksom vad det är med Plant Parenthood och handel med fosterdelar och handel med barn och så vidare och så vidare och så vidare.
Ja, i sin bok Es geschah in Deutschland skriver den dåvarande tyske regeringstjänstemannen greve Lutz Schwerin von Krotzig följande. Våren 31 besökte den schweiziske bankiren Felix Sommer, vilken var starkt anknuten till Schweizische Bankverein och som också gjort ett namn som var nationalekonom. Misk teoretiker finansministeriet i Berlin. På frågan om hur länge rådande världskris skulle hålla i sig svarar han först att då måste tre saker inträffa innan man, och vilka de här sakerna, vilka dessa man var, det kan man börja förstå nu alltså. Kunde tänka sig en vändning i det här och uppåt, så måste banksystemet då i Wien och Berlin reformeras och för att passa då den djupa staten lite bättre alltså. Sådär, och så. Och den som reformerade det tyska bankväsendet då och ledde det, den hette ju naturligtvis då Marcus Laurentius Wallenberg. Mm. Det är ju lite konstigt att det var så. Jag vet inte. Mm. Och ändå var det väl brorsan som fick den där tyska ordnars kors, va? Mm. Jag vet inte, fan vad märkligt det här är alltså. Ja, det här kan ju ingen ha upptäckt alltså. Det var helt omöjligt att reda på de här grejerna. Det är inte liksom bara öppna uppgifter som finns var som helst. Man kan säga så här, för 20 år sedan var det inte så. Nej. Men nu är det en jävla skillnad. Nu är det skam och skämmes, ta med fan egentligen, om man inte gör sig omaket. Då får man ta den smäll man får när det väl kommer. Sådär. Och ja, som sagt, det här måste sker då alltså, reformen där. Och det engelska pundet måste lösa sig från guldet så att skuld- och valutaexpansionen inte bromsar av tillgången på guld. Alltså, och svensken Ivar Krygers tändsticksmonopol måste bryta samman. Och tidigt på sommaren då så kraschade bankerna och sent på sommaren så nedvärderades pundet då. Och ja, det där var ju vad djupa staten pysslade med helt enkelt. Bestämde man ju själv eftersom då Bank of England-chefen som var med inblandad i det här och bestämde allting. Mm. Montague Norman Collett, eller Collett är en slags ring, Montague Norman Ring helt enkelt. Ja, eller som man sa i filmen då kanske, häxmästaren från Angmar. Det var ju konstigt alltså, konstigt. Ja. Och ja, när Felix Sommer senare ännu en gång kom till Berlin under tidiga våren, alltså precis i månadsskiftet februari-mars, fick han frågan om han verkligen fortfarande måste vänta på den tredje händelsen. Alltså, så, och Felix Sommer tog det här tillfället i akt och han sa att det tar inte bak någonting alls. Alltså. Inte det minsta, utan försäkrade istället helt frankt att Kryger-koncernen inom en mycket kort tid skulle vara slut. Alltså. Mm. Och hur kunde de möjligen den här schweiziske bankiren Felix Sommer veta att det snart skulle vara slut med Ivar Krüger? Och dessutom uppenbarligen understöddes av den franske premiärministern och tidigare fram till 29 den tyska utrikesministern Gustav Stresemann. Ja, nu börjar det bli konstigt här. Och Stresemann fick Nobels fredspris tillsammans med Aristide Briand, 26. Ja, är inte det här konstigt? Ja. Shinzo Abe, Japan's longest serving prime minister, is dead, helt enkelt. Mm. Men visst är det konstigt. Hur det knyter i varandra, hur det går runt. Och ändå går ihop. Det är fantastiskt. Och vad som är vad i det här? Det är teater. Om man har spelat folk för att göra saker eller inte. Det är en lite annan fråga i det här. Nu gäller optiken. Nu är det viktigt. Nu accelererar det. Nu kommer det hända ännu mer saker. Ja, fantastiskt alltså. Och ja, nu har vi fått vaccin mot apkoppor då eller något oroväckande då, vädjer om vaccin då när de inte fått någon vaccin alltså. Och man får väl hoppas att folk i allmänhet har vuxit ifrån det där jävla tramset nu alltså. De här läkemedelsföretagen de kommer möta sotdöden via stämningarna så alltså. Och det behöver inte ens bero på att de
så att säga stoppat i dödsmördare ingredienser i det här då alltså. Det kommer reda sig helt enkelt. Och som sagt, den här influensan, den är alltså inte värre än en influensa just. Ja, det är väl som det är liksom. Faktiskt. Och jag vet inte. Det finns inget godkänt vaccin ännu alltså. Och ja, Danmark drog igång sin vaccinering mot apkoppor redan i slutet på maj. Och Tyskland lika så alltså. Och ja, ja, vad ska vi säga? Det apkoppor alltså. Mm. Det kanske inte räckte med den förra IQ-testen. Nej, det kanske inte gör det. Men förr eller senare, om man håller på det viset som människa, då kan man vara helt säker på att till slut blir de här vaccinen farliga på riktigt. Det går inte hur länge som helst alltså. Det här. Och för alla som tror då att det här är ja, dödsmördar avfolknings... Alltså... Kom igen nu alltså. Det är bara så. Det är samma sak med Georgia Guidestones därifrån. Och 1980 liksom. Vem fan kan ha ställt dit dem där mot tro liksom? Vem kan det vara liksom? 80, ja det är ju bara några år efter det. Han känner det med mördaren. Ja det är ju det liksom. Det är det som är problemet alltså. Mm. Det måste ha funnits någon som upptäckte de här alltså. Att det fanns någonting som kunde liknas med den djupa staten i alla fall som vi beskriver det. Mm, det måste ha varit känt då. Ja, men du är bara slå upp några sådana där då. Mm. Ja, ja. Ja, ja. Ja. Och ja, vad ska vi säga? Det kommer att bli en hysterisk utveckling framgent här. Och frågan är hur stora steg det blir. Och Ingves sänker kronan helt i onödan, skriver Dagens Industri här. Och det är ju lite förfärande när man läser det. Och ja, är inte det där liksom någonting som handlar om strikt mekaniska funktioner inom den ekonomiska vetenskapens häng? Det måste ju det uppleva. Det är ju sånt som är liksom vetenskapligt. Mm. Så det är ju liksom inte något jävla schackrande och massa oklara grunder. Oklara mekaniska funktioner. Det är ju bara så. Den här idén om att priset på pengar som ska användas för handel har en betydelse för då, så där, prisbildningsprocessen. Det är helt enkelt bara en lögn. Så kan det inte vara. För då skulle någon ha sagt något. Kanske till och med riksbankschefen skulle ha sagt något. Man vet ju inte. Och den där kostnaden för de här pengarna, för att de ska existera, den kan faktiskt bli hur hög som helst. Utan att spela någon som helst roll. Det spelar alltså ingen roll om alla pengar i hela ekonomin går till att försörja kostnaden för pengarnas egen existens. Det går bra helt enkelt. Jag vet inte om det här börjar bli lite löjligt kanske. Jag vet inte. Jaha. Ja, att jordens mest erfarna och meriterade centralbankschef inte skulle veta vad han håller på med. Det får ju ändå anses som helt jävla orimligt alltså. Och för det är väl inte så på så vis att det här är liksom någonting som... Nu måste ni för fan fatta befolkningen alltså. Det är inte så det är. Nej, nej. Kronan fortsätter att försvagas mot nästan alla andra valutor och för hårt prövade svenskar som bara lyckas få tag på ett nytt pass klarar kön på Arlanda och dessutom undvikit SAS kommer nästa hinder när euron kostar närmare 11 kronor alltså. Enligt SCBs sammanställning är det bara Turkiet av de vanliga semesterdestinationerna som har blivit billigare sedan 2019 alltså. Ja, det där är ju lite tråkigt alltså. Mm.
Ja, när börsen faller och alla deppar tenderar kronan att skvalpa lite extra eftersom Sverige är ett exportberoende land. Och när världen nyser blir vi ännu sjukare. En global lågkonjunktur som en del befarar sänker Sverige mer än många andra länder. Och det har blivit en ryggmärgsreflex bland valutahandlare att sälja kronor så fort allting inte står rätt till i världen. En profitabel strategi har det visat sig i det här. Alltså det handlar om utbud och efterfrågan på valutamarknaden som är jordens största marknad, och den är naturligtvis inte alls manipulerad. Inte det minsta alltså. Jordens största marknad, handel med pengar. Och frågan är alltså, varför kan inte alla människor på jorden vara miljonärer genom att bara handla på valutamarknaden? Vad är problemet egentligen med det? Det måste ju någon kunna förklara snart. Det verkar vara väldigt, väldigt många som inte förstår det. Och då måste vi komma på en förklaringsmodell här nu. Som gör gällande då att det, ja, varför det inte är så alltså. Ja. Det räcker inte att säga så här. Men alla kan ju inte bara sitta och lalla med datorn och skicka ettor och nollor till varandra. Det kommer inte producera ingenting. Det går inte att äta. Det går inte att bo i. Det går inte att sova. Det går inte att transportera och så vidare och så vidare. Så här. Nej. Visserligen kan det framkalla en del kärlek, sägs det nu för tiden. Faktiskt. Det är ett av de mest kärleksframkallande sysselsättningsområden alltså. Ju mer pengar, desto mer kärlek tyckte det finnas. Det verkar ha varit ett bra case alltså. En bra, så att säga, grund att utgå ifrån för samhällsbyggnaden. Jo, ja men så alltså. Ja, som lök på laxen har den svenska Riksbanken valt att bygga upp en ännu större valutareserv. Och det görs genom att den varje månad köper utländska valutor till ett värde av 12 miljarder svenska kronor. Det säljer alltså oavbrutet kronor, vilket i sin tur och sänker kronor genom ett, ja, det blir ett utbudsöverskott där, alltså då menar man då. Ja, ja. Det gör inte bara att vi svenskar blir köpsvaga i utlandet. Allt vi importerar blir också mer kostsamt, vilket lyfter inflationstakten alltså. Jaha, importen alltså. Det är inflationstakten, inflödet ökar alltså av valuta då alltså. Jag vet inte, man får nästan intrycket av det här någon form av pedagogiskt exempel. Jag är osäker på vad man vill säga alltså. Men det där är en väldigt konstig formulering alltså. Ja. Det där är lite konstigt alltså. Ja. Lyfter inflationstakten på hemmaplan. Och eftersom Riksbanken styr med sitt inflationsmål betyder en kronförsvagning högre räntor för oss alla. Aha. Så när kronan blir svagare då blir räntan högre. Jaha, då liksom går Riksbanken in då och höjer sin styrränta alltså. Jaha, för att minska mängden cirkulerande betalningsmedel då eller? Jaha, okej. Okay. Mm. Men då minskar ju den ekonomiska aktiviteten. Det är bra då liksom. Och som sagt, kostnaden för de här pengarna, den kan vara hur hög som helst, eller? Spelar ingen roll fortfarande? Nej. Nej, men då vet vi ju det så länge då. Vi får se om vi kommer vidare där. Det är liksom fantastiskt alltså. Och det här gör ju inte bara att vi svenskar blir köpsvaga i utlandet. Allt vi importerar blir ju mer kostsamt alltså. Ja, det är därför dieseln går upp då kanske, eller? Ja. Att Riksbanken fortsätter att sälja kronor när valutan faller samtidigt som inflationen överstiger 7% övergår mitt förstånd. Nu är inte jag, den här Mittelman som har skrivit där, alltså övergår hans förstånd. Det är ju liksom en fråga som man inte bara kastar över axeln så där alltså. Eller ska man säga så här då, lite artigt fråga kanske så här. Du menar på allvar att du tror att alla kan sitta och skicka ettor och nollor till varandra på datorerna på hela jorden, och det kommer att gå jättebra. Det är ju på den nivån ungefär. Och så att det övergår hans förstånd om man ska ta honom på orden, det, ja, vad ska jag säga?
Man ska vara snäll också i det här. Man får också ta en viss hänsyn till att det här är ett folkbildningsprojekt och folk kanske inte nödvändigtvis gör alltid det de vill inom det ramen för det projektet. Sådär. Den ena dagen höjer alltså Stefan Ingves räntan för att stävja inflationen. Den andra dagen säljer han miljarder kronor som försvagar valutan och skapar inflation. Det är ju det där med vad inflation är för någonting alltså. Det är liksom en känslig grej här. Det verkar precis som, jag ska inte säga att jag är ensam på jorden om att ha framfört det här som på det här sättet. Men nästan är det nog så i alla fall alltså. Jag har nämligen aldrig hört talas om någon som gör det tidigare. Så ja, inflation är ju prishöjning, säger folk. Nej, inflation är en möjlig konsekvens av, eller tvärtom, alltså prishöjning är en möjlig konsekvens av inflation alltså. Ja, men det är inte samma sak. Det är två olika saker. Alltså. Och någonstans känns det som att man liksom bullar upp eller krattar för att det här måste man nog faktiskt ta tag i människor och förklara att det här är olämpligt det här systemet. Alltså, man kommer inte komma dit annars. Alltså. Ja, Riksbankens dubbelfel är anmärkningsvärt tycker geniet här. Alltså han med förståndet som tycks vara övergånget lätt alltså. En vacker dag lär Riksbanken ändra sig, men fram tills dess är signalen till omvärlden tydlig. När till och med den egna centralbanken vill ha andra valutor. En starkare säljrekommendation får man sällan. Ja, man kan ju säga att eftersom dollarn också valueras eller värderas i förhållande till valutakorg där kronan ingår med 6 stycken eller om det är 5 nu, jag vet inte. 5 eller 6 valutor då. Ja. Ja, då är det nog varierat här, gissar jag i alla fall. Jaha. Och vapenindustrin har då årliga 10 miljoner dollar i kampanjbidrag in till kongressen alltså. Och det är väl kanske, är inte det lite mycket pengar? Det är ju nästan 100 miljoner spänn sådär. Jag vet inte, kanske är liksom... Ja. Och det här handlar om att öka Pentagons budget alltså. Mm. Man köper sina politiker kort sagt. Mm. Så går det ju inte till i Sverige. Det har aldrig gått till så i Sverige. Nej, det gör inte det. Utan här är det ju faktiskt befolkningen som väljer... Ja. Individer som ska ha politiska mandat alltså. Och sen så företräder de främst folkets vilja. För det här är en demokrati och vi har en upplyst och medveten befolkning. Ja. Det är ju som det är nu här. Och visst, det är ju liksom... Vad ska vi säga? Speciellt helt enkelt. Jaha. Och vidare då så... Kinas diktatur kan bli delägare i SAS alltså. Ja, det där är ju speciellt alltså. Faktiskt, det får man ju säga. Mm. Det blir omvandling där av de här fordringarna på något vis. Och så blir det aktier och det här istället på något vis. Ja. Hur var det där med 2-tal svenskar som brutaltvis la sig i Kinas inre? Jag vet inte, jag tror vi kommer tillbaka till det ändå, så det spelar ingen roll. Jaha. 3 personer slutligen slutdelges misstanke om mutbrott. Kopplingar till kommunalt bolag i Sundsvall. Man kan ju bara gissa vilka det kan vara i vanlig ordning. Och det kan nog vara så nu, alltså ska man ha klart för sig som jag sa tidigare att... Det finns en hel del dokumenterat som kommer att beröra förvånande många människor alltså i det här. Mm. Ja, det vore ju dumt att inte liksom bara göra upp en mall då och sådär alltså. Ja. Och som sagt, frågan är vad det blir för jurisdiktion på allt det här alltså. Det är frågan. Det handlar ju trots allt om det svenska rättssystemet i väldigt, väldigt stora delar. Mm. Jag är det, Robert O'Brien sa ju det. Ja, det är viktigt det där att komma ihåg. Många saker nu. Mm. Och ja, vi får väl hoppas att det här med Ukraina... får en, om man ska säga, en upp
upplösning snart, men det är väl inte att hoppas på kanske egentligen, men det, nu är det ju vad det är liksom. Och ja, vad ska man säga, det är ju som sagt, det trummar på, alltså många medierna måste ju hålla vid sin version, sin bild, för att det inte ska gå för fort. De som inte är beredda att gå själva kommer ju inte att gå själva förrän de måste. Så det är ju som det är. Och ja, Lettland, ja. De har tydligen börjat förstå någonstans att ja, det här med NATO, alltså, är det så där jävla bra alltså? Jag vet inte. Det där kan vara det kan vara som det är alltså. Hur såg det ut historiskt egentligen? Nästan Lettland och Litauen och det här. Det fanns något Ingemanland. Inte Ingemans alltså, utan Ingemanland. Var det där med slavhandeln igen alltså? Ja, det har varit i säck innan det kommit på sig, får man nog säga. Och vem är det som har betalat juristutbildningarna? Eller, ja, då menar jag inte för dem som har läst dem, utan ja, själva utbildningsväsendet, så att säga. Ja, det var ju hon, den där donnan, ja. Alice Wallenberg, ja, som var ordförande i Rasbiologiska sällskapet där, ja. 17. Ja, just det. Det är ju den fonden, det är hennes fond som har betalat det där. Så praktiskt. Måste det vara. Är det bra det här? Verkligen. Kanske världen har upptäckt det nu. Kanske de har förstått liksom att... Men helvete, är de här nu igen? Alltså, ja, samma jävla gäng. Och hela tiden, om igen. Boom, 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 boom. Är det inte fantastiskt? Jag tycker det är helt makalöst alltså. Det är så gulligt alltså. Ja. Och krigsmaskineriet, ja. Det är våldsmonopolet som gäller alltså. Det går inte att lita på det annars alltså. Inte ännu i alla fall. Kommer inte att ta ett tag. Vi måste ha några strukturer, annars blir det åka av. Helt säkert alltså. Ja. Och republikanerna i kongressen då, de vill ha så att säga en redovisning för Hunter Bidens utländska, ja, affärsuppgörelser. Det är liksom svårt att se, och sen ta med det här med valfusket också, det drar liksom från flera håll. Och nu kommer ju de här svarta böckerna från Ghislaine Maxwell verka ligga i pipen. Det skulle ju just vara jävligt snyggt alltså. Den här senatorn då, han var engagerad i Raoul Wallenberg-frågan också, va? Var inte det? The Delawarean Candidate, alltså underlivsporslinet. Det var han, ja. Hänger det ihop det här på något vis? Är den liksom... spelar någonting någon roll för någonting annat i totalen? Eller allting bara... ja, jag vet inte. Faktiskt. Jaha, och... ja... i april då så... ja, sålde Biden-administrationen 950 000 ton då... ja, med... ja, olja då från den strategiska reserven alltså, och till ett kinesiskt gasföretag då liksom, ja, och det här då, ja, vad ett konstig grej alltså, det här alltså, ja, finansierat av bland annat då Hunter Biden liksom. Är inte det här märkligt? Men kan man göra så verkligen? Kanske är det liksom, ja, jag
vet inte. Varför gör man så? Man vet ju att det här måste ju komma surt efter. Och ändå så gör man så där. Det är ju jättekonstigt tycker jag. Faktiskt. Ja, det är verkligt. Jaha. Och Shinzo Abe, han hade förmodligen en hel del att berätta i det här alltså. Det är ju så. Så är han död verkligen? Ja, det lär ju återstår väl att se kanske. Sådär. Mm. Jaha, och det här är början på en övergång till en verkligt multipolär värld. Och vi måste förstå att det redan är omöjligt att stoppa den här processen. Det säger Vladimir Putin i morse då. De borde ha förstått att de redan har förlorat redan från början av vår NVO. För sin dess början innebär också på ett radikalt, eller innebär också ett radikalt sammanbrott av den amerikanska världsordningen. Detta är början på övergången från liberal globalistisk amerikansk egocentrism till en verkligt multipolär värld. En värld som inte bygger på själviska regler som någon har uppfunnit för sig själv och sin egen skull. Alltså bakom vilket det inte finns något annat än önskan om att ha en hegemoni. Alltså inte på hycklande dubbelmoral alltså, utan ska bli någonting riktigt alltså, utan på folkrätt och folkets och civilisationernas verkliga suveränitet. Det är upp till dem att leva sitt historiska öde, sina värderingar och traditioner och bygga samarbete på grundval av demokrati, rättvisa och jämlikhet. Och vi måste förstå att denna process inte längre kan stoppas. Det är ljuset från verkligheten som gäller. Och det blir bara mer, allt mer pinsamt för varje sekund. Vad säger den politiska adeln om det här? Adresserar de den här skiten? Nej, de gör ju inte det. Av vilken anledning kan det möjligen vara? Är det svårt att förstå? Jag tror inte det är så svårt faktiskt. Jag tror inte det är svårt alls. Om jag ska vara ärlig. Det tror jag inte. Och Donald Trump, han tycker det är förfärligt det här med Shinzo Abe. Och det är det naturligtvis. Och han var en verklig vän till mig alltså, och men mycket mer viktigt då till Amerika alltså. Men det var ju det här med den djupa staten alltså, det är svårt att säga liksom, men visst, och det här är alltså ett mycket kännbart slag mot Japans underbara befolkning alltså, som älskade och såg upp till honom så mycket. Och vi ber alla för Shinzo och hans vackra familj. Men det var ju morfar, han var väl inte så ändå alltså. Och japanerna är väl inte så förtjusta så det stör. Nej, jag vet inte, det är konstigt alltså. Kanske japanerna skulle ta sig samman. Istället för att lalla runt som ett gäng skitungar liksom. Ja, ja. Och som sagt, det här med Ingmanland alltså. Och den här historien kring det här. Och det är ju liksom en... Det är ju ingen liten grej alltså. Så de här historien med Karl den 12:e och de här idéerna om att göra delarna av Ukraina oberoende av den ryska tsaren. Det där var ju speciellt. Det här var 1711. Och sen sjasade ryssarna ut svenskarna ur Ukraina. Det var 80 ungefär. Men då var de snabba med att öppna en ny firma. Och ny butik alltså på Sankt Bartolomé. Samma tema. Slavhandel. Ja, det här finns ju beskrivet och vi har delat det här på... Ja, det finns delat här på, säkert på Konus också. På min och Konus sida i alla fall, helt säkert. Och ja, det här är ju någonting som är... Det är ju bara... Det är öppet. Det finns liksom ingenting att diskutera om alls alltså. Och det här med Novgorod-republiken och marknadsplats Novgorod och så vidare. Det här är ju liksom, ja, vår svenska historia som finns här i de här regionerna. Därför har vi också sagt, och det finns ju till exempel en gammal svensk by där
och så vidare. Det kommer ni ihåg vid det här laget. Och jag tror att ni förstår det här tillräckligt bra för att kunna börja orientera er själva i det här. Och rågångarna har ni ju så att säga nu. Och sen är det bara liksom att fylla i med kosmetika och fina tavlor och såna här grejer på väggarna längs de här gångarna. Där man kan då, ja, där har hänt och så här var det och så vidare. Det är liksom inte mycket mer komplicerat än så. Och ja, som sagt, en och Finland där och Finlands roll i det här historiskt. Hej och hå liksom. Mm. Det är väl värt att sätta sig in i och i alla fall ugna igenom den gång så man har lite uppfattning om vad det är för någonting i den meningen. Nu ska jag inte sitta och läsa det här, det är liksom riktigt långa grejer alltså. Och ja, SAS rekonstruktion får grönt ljus i USA alltså. Och vad kan det här komma att landa i då? Möjligen alltså. Någonting jätteneutralt kanske. Mm. Jag är inte säker på att de här militärdomstolarna i Nürnberg kommer att anses ha varit särskilt oberoende och neutrala särskilt lång tid ytterligare. Det tror inte jag på. Faktiskt. Nej. Det där är ju liksom lite som det är va. Och man, lite typiskt sådär när en herr Peter Hambro, ja, these central banks are rigging gold market using bullion banks paper gold. Och ja, han borde ju veta det. Hambro, det är Hambro alltså. Hambrobanken. Finns i Skandinavien skulle man kunna säga. Utan att överdriva allra minsta. Växte ihop med familjen Wallenberg. By the way. Bildade bank med familjen Wallenberg. By the way. Vi snackar Himmler. Vi snackar Swedish Match. Vi snackar avsätta Hitler. Och så vidare. På den bogen. Vi snackar Maxwell. Ghislaines farsa. Robert Maxwell. Israeliska underrättelsetjänsten. Hållhags business. Vad är det för svart bok som hon har? Är den gammal? Det kanske är ett digert register, vem vet? Hur länge har de hållit på det där? Det är länge alltså. Ja. Men det har väl ändå inte så att man har kunnat geofensa och när det där, eller hur är det så? Det vore ju för jävligt. Ja. Vi får ju se hur det blir alltså. Det kanske finns liksom hela dimensioner i det här ytterligare än vad folk i allmänhet har förstått. Det skulle kunna vara så. Och då blir det här väldigt, väldigt spännande. Det blir ju faktiskt. Ja, sådär alltså. Och det här med aborträtt och abortförbud och så vidare. Och jag vet inte vad man ska säga. Alltså det kan ju under inga omständigheter vara på det viset att folk odlar barn för att sälja dem alltså. Döda eller levande, det är ju liksom nej. Och jag menar då rätt till sin egen kropp alltså så här. Är det någon som förnekar dem rätten till sin egen kropp? Det är ju inte deras egen kropp som påverkas, även om den också påverkas, men det är ju någonting som de har valt att göra själva. Att utsätta sin egen kropp för den möjliga påverkan som det innebär att bli gravid alltså. Det är ju faktiskt inte svårt, då får man ge fan i att ha sex alltså. Och om det står emellan att då man nej men jag vill kunna, om jag blir gravid vill jag kunna döda barnet. För att jag kanske inte klarar en graviditet. Jag menar, är det det som är vågskålarna, då får man väl kanske tänka efter lite här nu. Det tror jag är en bra grej. Jag tror att det är jättebra alltså.
och tänka lite mer på det där. Mm. Och som sagt, jag behöver inte dra bakgrunden igen alltså. Med Sanger, Planned Parenthood, svenska RFSL, hon, norskan, som inte hade en aning om vem Alice Wallenberg var. Nej, de bodde visserligen i samma stad på, under samma tid, höll på med samma rasideologiska fantasier, men de kände inte varandra. Nej, det var så. Det är sant. Det är sant. Mm. Det har Marcus Oskarsson sagt alltså. Ja, ja, det är som det är med den saken. Och ja, vi får väl se. Ja, det här med trudelutten alltså, och vad ska man säga, alla människor är lika, men en del är lite mer lika än andra då, eller jämställda kanske snarare man ska säga, och allt är ruttet i Kanada helt enkelt, och där har man kapat förutsätt på administrationen, och de infödda har systematiskt reducerat till sekundära medborgare i sin egen nation, och ja, och som sagt, de här olika artiklarna, man försöker ju ta problemformuleringen nu så gott det går, men till stora delar är ju såna här publikationer då, som The Global News alltså, eller ja, globalnews.com där, det är ju rena lyteskomiken alltså, det är ju intellektuell lyteskomik alltså, det är, ja, nu måste man kunna och förstå själva alltså. Och de här har väl som uppgift då, och man ska himla lite med ögonen när man kommer med halvartikeln, så behöver man inte läsa mer. Så. Det är ju så. Det handlar ju om att sortera, sila. Inte försöka läsa allting som finns på hela internet och sen tänka till om man ska göra med det. Det kommer inte fungera. Helt säkert. Jaha. Det är riktat mot psykiatrin, säger då åklagaren i Visbymålet i Dagens Juridik alltså. Och den här, ja, Ingmarie Wieselgren, alltså 64, hon dödades med kniv alltså. Mm. Ja, enligt åklagaren finns det saker som tyder på att mannen har problem med psykisk ohälsa och också var narkotikapåverkad under attacken alltså. Mm. Ja. Det är som det är alltså. Mm. Undrar man tillhör något gäng. Ja, NMR tydligen då sådär. Och jag vet inte. Och den amerikanen som var i farten, där var Antifa. Så det verkar inte spela så stor roll där. Ja, ja. Mm. Det verkar konstigt det här med de här kulisserna alltså. Det måste nästan vara slut med det snart, tycker man. Tycker jag i alla fall. Borde vara. Men jag vet ju inte. Ja, ja. Mm. Jaha. Och ja, vad ska vi säga? Den här liran då med jag vet inte egentligen vad det säger. Ja. En ensamma galning liksom. I en tillvaro där världens regeringar har lagt mer tid och energi på att påverka individernas tänkande än vad de gjort under hela mänsklighetens historia. Det är inte så att de kan skapa vad som helst i princip då, med de resurser och medel som finns till förfogande just nu. Och kanske till och med kunna göra det under lång tid. Jag vet inte, jag är lite osäker i den frågan. Ja, jag vet ju inte det, nej. Som sagt, Dagens Nyheter tycker i alla fall att vi har inte ens börjat något seriöst i Ukraina. Utan det är ju för att skydda Ryssland man gör det här. Och den ryska befolkningen. Så är det ju. Mm. Och det är ju ingenting man vill, så att säga, hålla med om i väst i någon stor utsträckning. Jaha. SAS har lån med kopplingar till den kinesiska staten alltså. Det är ju liksom lite förargligt skulle man kunna säga i det här. Milt uttryckt alltså. Jaha, och Tories väljer ny ledare i början av september. Ja, så Boris sitter kvar.
Vad hette han den här Axel Persson Bramstorp, va? 39. Ja, en regering över sommaren då. Mm. Ja, det är nog bra om vi har en regering så folk blir lite lugna sådär, men ja, frågan är om det hinner ända fram till september innan det. Jag vet inte, visserligen är det ju inte först i november i USA. Men det är bra mycket som ska på plats också. Så spelordningen är inte helt given ännu. Så vitt vi kan bedöma det. Mm, ska man väl tillägga nu. För det finns omfall planerade. Helt jävla säkert alltså. Så Boris sitter alltså kvar. Och ja, han sitter kvar som premiärminister. Och hans parti befinner sig i rännstenen. Vad var det Donald Trump sa? Mm. Spela för att vinna. Mm. Ja, ja, ja. Men om det blir buller och bång på den skandinaviska teatern. Om Ryssland skulle skjuta ett skott, ett ofarligt skott. Gör en stor smäll. Så, ja, svensken skiter ner sig. Han är brödlimpa i dämparna som någon skrev alltså. Mm. Och kurar ihop under bordet och suger på tummen i fosterställning. Mm. Nu måste det komma hit lite tappra engelsmän. Mm. Ökar trycket på... De har skrivit några avtal förresten, va? Med England också. Så ökar trycket på Sverige så... För det var innan den här NATO-prylen, va? Ja, just det. Det var det, ja. Ja, ja. Ja, det lär ju engelsmännen tycka är toppen. Åka och ställa till gräl med... Ja, ja, ja. Förbannade ryssar. Som tycker att Sverige är idioter. Och som inte liksom har intellektuell kapacitet att förstå vilka jävla stjärnor och moraliska giganter det här landet bebos av. Ja, jag vet inte alltså. Mm, det verkar riggat alltså. Det verkar ju precis som man så att säga bygger upp scenen för att kunna så att säga spela ut det här på ett så effektfullt sätt som möjligt. Mm. Det verkar inte som det. Jag tror det. Ja, för mig verkar det i alla fall. Men det är klart att jag är också helt säker på att det finns någon som inte ser det här alls. Alltså, det är inte det. Och det här med, ja, och det här med flaggan på kastellet och ena dagen och så Löfven och sådär och amerikansk militär lagstiftning och den här killen som var här och sålde de här patrioterna heter de. Konstigt namn på dem. Kanske man behövde lära sig något av det. För man kan inte vara patriot och tycka att globalismen är bra. Det går inte. Det går inte. Men när man kan vara nationalist förstås och tycka att globalismen fungerar. Det kan man ju vara. Men det är tammefan inte bäst för landets befolkning på den geografiska ytan att hålla på de där globalistföretagen, så är det. Det är en viss skillnad, en viss skillnad. Mm. Nu kommer de riktigt tråkiga argumenten att drabba alternativrörelsens, vad ska vi säga, moraliskt mindre hedervärda deltagare. Det kommer att bli tjurigt nu, helt garanterat. Helt garanterat. Det kommer bli mycket pris på pengar och såna grejer också. Det här kommer handla om själen. Moralen. Den känslomässiga kompassen som vi orienterar oss efter. Mm. Själslig prestanda helt enkelt. Mm. Ja, ja. Det blir lite trevligt. Och ja, till alla som ringer vill jag bara sagt att jag har inte en möjlighet att svara i telefon eller sitta och ringa. Sådär alltså. Det är, ja, jag måste sköta det jag gör faktiskt. Sådär. Och då kan Facebook och Instagram försvinna i Europa. Och ja, vad har vi sagt om det här med The Bullhorn, Katlahornet, Jallarhornet och så vidare. De här...
signalfunktionerna som skapar opinionen, klimatet, det psykosociala klimatet i befolkningen. Mm. Ja, ja, ja. Och det är på Irland, ja, så det är strul med de här... Det där metatjänsterna där, det där är speciellt. Mm. Kan det vara planerat det också? Eller ska man stänga ner de här då kanske? Ja, det är ingen risk att man får de här. Ja, som tycker att men, när ni är en jävla idiot så tänker jag... Några av dem måste man nog ha med sig ändå, alltså. Det är det här med, så vi har sagt det många gånger, alltså det är mycket mer tryggt att ha de här gamla vanliga prelaterna, alltså. Alltså de gamla vanliga förkunnarna, helt enkelt. Mm. Det ger en viss trygghet ändå i ett svenskt harhjärta. Ja, så är det. Då slipper man ju tänka själv framförallt kanske, jag vet inte. Jaha. Det är ju så roligt faktiskt, tycker jag. Och Adam Schiff, som sagt, han skickar in om att man då från amerikansk sida, eller det vill säga den amerikanska militären, har samlat in då ja, olika information då för användning i, ja, så att säga, kongressionella eller utredningar i, eller rättsförhandlingar så att säga, i domstol, alltså. Ja, de ska vara då hemligstämplade, alltså. Ja. Mm. Jaha. Som sagt, vad är det här för något? Mm. Ja. Man får inte hålla det här, får inte det Adam Schiff förstår det, eller säger nu egentligen, alltså det, den här underrättelse eller informationsmassan som den amerikanska militären samlar in, alltså den får alltså inte användas i kongressionella eller kongressionella sammanhang eller utredningar eller domstolsförhandlingar. Ja, återstår då för alternativ om man ska försvara konstitutionen och befolkningen? Hur många alternativ finns det egentligen kvar? Ja, det enda alternativet är det som man är tillsatt för att göra, helt enkelt. Så det, och det kan ju ingen motsätta sig. Och det verkar ju ovanligt konstigt att Adam Schiff gör så här. Alltså, eller kanske inte alls så jävla konstigt då egentligen. Nej, faktiskt. Jaha, och ja... En historisk obelisk, alltså av Juan de Salcedo, ja, grundare av Via Fernandina under 1572 då, fick faktiskt en blixt i sig här igår då. Och ja, och dessutom var det massa konstiga splitter i närheten här också från blixten. Jaha. Ja, jag vet inte, ja. Det blir lite lustigt, kanske. Mm. Ja. Det är sådär. Föregångaren John Major säger att 3 månader till med Johnson, det är oklokt och ohållbart. Och som sagt, det finns nog en risk för att det här är planerat. Ändå, alltså. Även om man inte vill erkänna det, så vi ska nog inte utesluta det helt och hållet, alltså. Och ja. Faktiskt, alltså. Och jag blir lite trött det här, man inte kan lyfta blicken, alltså det kan jag tycka är lite tjatigt. Och så har vi då en annan liten detalj, och det kommer ju ofta så, men det blir ju lite sådär geopolitiskt, alltså. När kapten Wallenberg en gång landade längs Ljungan där, alltså. Ja, stannade väl hästdroskan. Ja, industriområdet sålt, till hemlig köpare. Det handlar om Ljungaverken. Nyrenoverad järnväg får man med också på köpet. Mm. Tänk om det är Deripaska som har köpt det. Köparen är hemlig. Ska komma i mitten på augusti. Ska man hålla presskonferens om vem som har köpt det. Har det där någon politisk signifikans egentligen? Ja, det är tveksamt. Men opinionsbildningsmässigt symboliskt har det ju det. Det är inte mycket att diskutera.
Och nog vore det väl på sin plats att vi hade monument över allt dåligt vi har gjort. Som ett varnande exempel och en anmaning till avhållsamhet från intellektuellt övermod alltså. Det får ju vara någon måtta. Hur fan ska vi komma ihåg det någonting längre än 2 minuter i det här landet, den här befolkningen som det nu ser ut. Om vi inte har stora jävla skyltar överallt att vi har betett oss så här jävla illa och vi borde skämmas. Och sen kan vi göra upp med oss själva som individer. Så vi har argument för att förklara varför det har blivit som det har blivit för vår egen skull. Mm. Så kan vi komma vidare. Men vi ska inte sopa det här under mattan. Nej. Det blir inget bra. Det är som att vara deprimerad och vägra och erkänna att man är deprimerad. Ja. Det blir nog jättelätt att hantera det. Vi kör på likadant som tidigare som försatt oss i den här situationen och tror det ska bli helt annat. Vad säger man så här? Att givna förutsättningar iaktta samma beteende med en förväntning om annat utfall. Men det här låter ju jätteklokt. Ja, är inte det definitionen på dumhet här för mig förresten nu jag tänker efter? Jo, jag tror det. Vi kanske skiter i det helt enkelt. Det kan ju vara bra faktiskt, vad vet jag alltså. Jaha, och när SVT Nyheter börjar säga Bojo då, som jag vet inte om vi var väl ensam om det i 100 år. Då vet vi att det händer grejer i alla fall. Det är skönt alltså. Sådär. Jaha, 1783 alltså satte Ryssland alltså stopp för slavhandeln på Krim. Svenska Sankt Bartolomé var en svensk koloni som bildades 1784 då, ungefär året efter då liksom. Jaha, den 16 april 1785 beslutade von Rajalin att införa viss tullfrihet för besökande fartyg och den 7 september 1785 inrättades Sankt Bartolomé som Porto Franco frihamn genom ett kungligt dekret. Slavhandel var tillåten och den 28 augusti 1786 stadgades taxeringen på varor i kungligt brev där även en taxeringslista för slavar ingick. Den 12 mars 1790 infördes en ny tulltaxa genom ett kungligt brev som inkluderar en ny taxeringslista för utskeppning av slavar. Jämfört med andra länder var det svenska slavhandeln relativt liten till sin omfattning. Mm. Enligt den svenska regeringen förekom cirka 50 svenska slavskeppstransporter mellan 1600- och 1800-talet. I databasen Transatlantic Slave Trade Database finns 1283 alltså slavar registrerade som anlände till Sankt Bartolomé. Av dessa hade 421 transporterats på brittiska fartyg. 536 på danska baltiska fartyg, 250 på franska fartyg och 76 på amerikanska fartyg. Allt som allt finns endast 10 resor med svenska fartyg registrerade. Och ja, vad sa han egentligen den här Eli Heckscher? Han sa att de ostindiska kompaniernas historia kunde aldrig redovisas eller klarläggas för de brände handlingarna varje år. Ja, det var ju konstigt alltså. Och den 31 oktober 1786 inrättades det svenska västindiska kompaniet som samtidigt erhöll handelsrättigheter på Västindien och Nordamerika och förvaltningsrätt över kolonin. Svenska kronan representerades av en guvernör. Kompaniet använde sig ansvarig för underhåll av hamnen och lönerna till kolonialtjänstemännen. Inkomster och tullavgift gick till största del till kompaniet. I slutet av århundradet anlöpte cirka 1330 fartyg i Gustavia årligen alltså. Mm. Så bra då att inte så många slavar transporterades under svensk flagg till den svenska slavhandelsplatsen kan väl man säga, som Conny uttryckte saken i alla fall. Och det kan man väl, som sagt, det är vad det är nu. Och ingenting annat. Jaha, och som sagt, det här med det militärindustriella komplexet, underrättelsetjänstkollektivet och banksystemet i ett alltså. Mm. Det är vad det är helt enkelt. Men det är slut nu. Så är det också. Det är slut nu. Det är det. Ja,
Och vad ska vi säga? Med underlivsporslinet är väl kanske inte så mycket att säga om längre. Det är ju tydligt vad han är där för. Och det finns inget annat helt enkelt. Jaha, och det händer både det ena och det andra i landet vi aldrig kommer förlåta. Som vi aldrig kommer att förlåta enligt Maggot då. Och nu har man då i England alltså arresterat eller frihetsberövat då, ja, så att säga 40 personer då så där. Och det är ju inget litet sånt här då. Och Sverige har alltså håller på med det här i fan hur länge som helst alltså. Det har liksom, ja, det är så här vikingatiden alltså. Och det kan man ju tycka är lite så där halv berst kanske nu. Jag vet inte. Faktiskt. Jag tror någonstans att just det här med Sveriges roll när det gäller människohandel och sådär. Och det har naturligtvis varit jävligt viktigt att hålla det på det viset. Vi har ju till exempel haft det här med gäldstugor och skuld och sådana här grejer. Och fortfarande då livslånga skulder i det här landet. Medan det är någonting som inte finns i andra länder överhuvudtaget. Alltså. Och ja, många är ju liksom, om vi uttrycker oss lite hovsamt, rätt så naiva i sitt sätt att se på vad som har förevarit under utvecklingens gång under 1000 år i princip alltså. Och det går ju inte att göra mycket sämre liksom än vad vi har gjort alltså. Ja, och vidare då. Jag har sett många företagsledare sitta för länge, säger ingen mindre än Annika Falkengren alltså. Ja. Och det är ju liksom, vad gjorde hon i Schweiz egentligen? Ja, hon blev delägare i en bank där alltså. I den medelstora, men för svenskar helt okända, kapitalförvaltningsbanken Lombard Odier i Genève, alltså Schweiz näst största stad alltså. Ja, hon som efter 30 år på SCB då, varav 12 som framgångsrik vd och koncernchef i flerfaldigt utsett inte bara av Sveriges utan av världens mäktigaste, alltså världskvinnor som vi sa häromdagen alltså, kunde ha fått vilket jobb, styrelseuppdrag som helst alltså. Ja, det där är ju lite konstigt alltså. Och att svaret ges på engelska, det är inte för den forna SCB-chefen har fått hybris efter 5 år utomlands utan av respekt för bankens deltagande kommunikationschef Andreas Kessler som inte kan ett ord svenska. Vad är det här för någonting egentligen? Kan det vara planerat? 5 år. 17. Dök upp i slutet på 16. Det var någon annan som också dök upp i slutet på 16, eller hur man ska uttrycka det. Klev in skulle man kunna säga också. Ja, jag vet inte jag. Tror man tänkt på det här? Ja, jag vet inte. Ja. Ja, eftersom vi bara är 7 som äger och leder banken blir vi som entreprenörer som tar hand om andra entreprenörer. Det är en av de saker jag tycker allra mest om. Alltså, om du leder ett börsbolag måste du bestämma det rätt fort. Jag hade aldrig funderat på att sluta. Jag kände att jag inte var färdig med det operativa. Men att bli vd någon annanstans var inte så jättelockande, säger hon i första intervjun sedan avhoppet för 5 år sedan. Alltså. Den 16 januari. Vad kom 4 dagar efter det om man tror? Ja, kom beskedet att Annika Falkengren skulle sluta till sommaren. 2 veckor senare levererade hon sitt 11:e och sista SCB-bokslut alltså. Ja. Den där är mycket märklig alltså. Den privatägda banken grundades 1796 och där är därmed regionens äldsta bank alltså. Banken har gått redan med på hemmaplan, 2650 anställda i över 25 länder och ett förvaltat kapital på drygt 3800 miljarder kronor. Alltså det är nästan 1400 miljarder mer än SCBs förvaltade kapital den 31 mars i år alltså.
Det där är ju lite speciellt alltså. Vad är det här för något? Tror ni hon känner till det här med amerikanska justitiedepartementet? Hon kanske inte vet vad Ericsson är för någonting. Eller ABB eller? Kan det vara så? Ja. Ja, nej, jag vet ju inte naturligtvis, men det är klart att det är, ja, det där är lite speciellt alltså. Och frågan är, banker alltså, vad behövs de till egentligen ens? Jag vet inte, speciellt i alla fall. Mycket, mycket speciellt får man nog säga att det är. Ja, plötsligt händer det, ja. Precis. Det kommer bara så där alltså. Det är ju så det är nu. Och ja, det här är ju konstigt alltså. Vad ska man säga? Vi har en uppfattning om vår tillvaro och vår historia som är så helt väsensskild i förhållande till verkligheten. Att det måste nog vara, ja, inte så smickrande i alla fall. Så kan vi säga alltså. Och det här har ju på något vis präglats av en dumhet. Att man låter det gå så här långt alltså. Vad tänkte man liksom? Trodde man på allvar att det finns inte en chans? Finns inte en chans. Men menar man på allvar att man hade inte fantasi nog att komma på ett sätt att komma ur det här? Med någon form av ära och heder i behåll. Är man så satans filosofiskt, materialistiskt inpiskad som man kan inte helt enkelt? Ja, kanske. Jag vet inte alltså. Ja, det här är ju naturligtvis att hålla på och älta det här. Men nu måste man alltså i Dagens Industri och Svenska Dagbladet och de här Dagens Nyheter ta upp massa obehagliga saker som man normalt sett inte har. Man har ju aktat sig liksom noga. Och när det gäller den här till exempel med industriavtalet 97. Den här är en artikel i Dagens Industri. Då, det är beprövad modell knakar i fogarna. Och det här är ju liksom, hur blev det med det här? Och där försöker man ju göra då en politisk kosmetisk förklaring till varför det har blivit som det har blivit. Men det är ju gamla vanliga. Man skiter ju att tala om vad det här egentligen, vad som är problemet. Problemet är kostnaden för betalningsmedlet. Alltså, eller kostnaden för betalningsmedlets existens, ska vi säga. Det är det som är problemet alltså. Det är vad som är problemet. Och det rör man ju inte med, ja, precis. Ingenting alltså. Det finns ju inte. Candace Owens, amerikanska där, och som är kallad för rasist och ja, jag vet inte allt de hittar på, men i alla fall. Och för er då som ja, känner att det här är upptakten alltså och till slutet, och att samhället inte har varit så här ondsint någonsin alltså, då är det väl så här då, det är väl som de säger på Mysen i Sverige då, skriver hon här. Ja, det har alltid varit så här dåligt alltså. Ja. Vi blir bara medvetna om det just nu, det är allt alltså. Ja. Och vårt uppvaknande och vår ökande medvetenhet är vårt hopp alltså. I det här. Ungefär så säger hon. Man kan lätt dra det till det i alla fall. Så det är, ja, i slutet så vinner alltid godhet. Den enskilda enskilda nyttan och filosofiska materialismen vinner aldrig till slut. Ensamhet är ingen väg framåt. Alla förstår det. Egentligen. Till och med de riktigt tröga i huvudet faktiskt. Ja, eller hur? Det är trevligt. Försvars insatschef alltså. Han säger då att ja, det här Cornucopia-förslaget som vi har kört då, och Lars Wildereng där, och han är en monetär mekanisk idiot då, eller spelar teater då, vilket han nu valt att göra, eller tvingad att göra, ska vi säga kanske. Så kommer det här Corner-alternativet då, som jag länge har kallat det då, för det, ja, ja. Och det kommer upp i ljuset av den opinionsbildningsmässiga
verkligheten. Surprise, surprise alltså. Och nu varnar man då, försvarets insatschef, han varnar då för att i ett mer extremt scenario utesluter insatschefen inte att Ryssland avfyrar en missil mot svensk territorium. Ja, förutsägbarheten är svårhanterlig och det gör att jag inte räknar bort den typen av extremhändelser som att till exempel avfyra en missil alltså. Det kan vara i ofarlig riktning mot mål som egentligen inte har någon militär betydelse eller innehåller befolkning utan som en markering. Ja, vad ska man säga igen? Man sköt över bogen på fartyg, alltså varningsskott. Det säger att jag hade kunnat skjuta sönder riggen före jag kunde skjuta till skrovet liksom. Mm. Sådär. Mm. Ja, men om det nu inte blir så mycket radioaktiv effekt av ett smärre kärnvapen alltså. Mm. Över öppet hav. Mm. Då kommer ju stridslysten gå. Då kan vi köra stora färger neråt med alla vapen som vi aldrig mer kommer behöva. Mm. Ja. Försvarsmaktens bedömning är att för närvarande inte finns något förhöjt militärt hot mot Sverige. Alltså. Men man varnar ändå för att utvecklingen i Östersjöområdet kan förändras snabbt. Ja. Räkna inte ut Ryssland. Gör inte det alltså. Det finns den typen av retorik där vi finner ett slags tillfredsställelse när vi ser hur man har haft svårigheter att nå sina mål i Ukraina. Och de målen har man ju naturligtvis från rysk sida redovisat redan på förhand då för att se till att de här kloka människorna som drar de här slutsatserna alltså som, att de inte ska bli överraskade helt enkelt. Och må dåligt eller vara nervösa eller oroliga eller sådär. Alltså. Ja. Men att därigenom dra slutsatsen att hotet är borta och drar det för långt, säger Mikael Claesson som, ja, vad ska man säga, det känns inte riktigt trovärdigt helt enkelt. Det här. Men man flaggar alltså för det nu, att det behövs ju, det här går för trögt. Alltså då behöver vi mera tråkigheter helt enkelt. Och det kommer ju som en på beställning då på Almedalen där. Det går lite sakta tydligen. Det taktar inte. Längst ner. De som är nytillkomna måste omgående förstå att det här är liksom ingen ja, semestersurfning alltså. Det gäller bara att vända sig om vem kan man få hänga med här egentligen. På det, här. Det är vad det här handlar om. Och nu såg jag att... skit också. Charlotta Rexmark skulle så att säga fota om sin utgångspunkt för betraktelsen av tillvaron. Det lät ju lite bra faktiskt där tyckte jag. Sen tittade jag inte så mycket så där gör. Men det lyckades jag utröna i alla fall. Det lät ju fantastiskt bra. Så, och det är många nu som faktiskt börjar kliva framåt. Och det är det som krävs alltså. Kliver inte ni framåt eller andra framåt, då blir ni för fan stående på plats. Och det är rörelsen i befolkningen, alltså dra folk med er. Det är vad det handlar om. Det här. Och det är inte konkurrens mellan alla som hjälps åt, eller alla som drar folk framåt. Det är ju inte det handlar om här. Bästa argumenten leder punkt slut. Med det sagt, inte sagt att det ska bedömas som bäst längst bak. Först. Nej. Så är det inte. Högsta tempot ligger längst fram. Så är det också. Mm. Ja. Sådär. Faktiskt. Men fantastiskt att få vara med om det här. Ja. Vad ska vi säga? Det här... ett dyrt ägg för Gud idag. Alltså en... ja, militär operation för att överanstränga USAs civila budget, militära utgifter för vit och svart bokföring. Faktum är att länder med tjänsteekonomier inte har mycket pengar. Kom ihåg anekdoten om cirkulationen av en dollar i en stad för en salong och en frisör och en prostituerad. Alltså. Med militära utgifter för att underhålla baser runt om i världen, betala för kriget och viktigast av allt betalning för oförutsedda utgifter för att operera ryskt, kinesiskt eller nordkoreanskt
ja, överljudsvapen då. Det är inte på något sätt utdraget och omedelbart alltså. Faktum är att Putins tecknade serie med en demonstration av de här hypersoniska vapnen 2018 gav ett fruktansvärt slag mot den överansträngda amerikanska budgeten alltså, och så vidare och så vidare. Egentligen så tror jag väl att ni borde kunna det här vid det här laget nästan alltså. Och det här handlar ju alltså om att sjösätta pengar i realekonomin. Alltså där fyller ju vapenindustrin en roll då för tillverkningsindustrin för orter som Karlskoga till exempel. Utan, Kockum och Fortums, men i alla fall Bofors. Då skulle det vara som det var liksom. Boforsaffärer behövs alltså för att de här orterna ska fortleva. Det finns inget annat. Och de måste fortleva för att glesbygden ska fortleva. Och det måste ske därför att naturresursexploateringen måste kunna existera. Och den måste existera för att städerna ska kunna existera. Det är liksom som en kedja det här. Och där utövar man den större befolkningsmässiga kontrollen givetvis. Det är dags att tänka till nu. Det är viktigt. Det får man inte glömma bort helt enkelt. Jaha, vi var ju rätt klart före med att påstå att det inte skulle bli någon vidare kamp för partiledarskapet. Alltså för Boris Johnson och gänget sådär. Ja, som sagt, det är ju vad det är nu här med Boris Johnson och han vet precis vad han gör. Vi har skrivit massor med, och vi gick igenom det senast också sådär. När vi så att säga återigen, alltså den här veckans stora händelse, det här som vi sa skulle rulla in då från Ukraina. Det är inte bara det här med underlivsporslinens kopplingar och Ericsson och Investor och de här gamla vanliga skitgrejerna eller med Göran Persson och Carl Bildt och Jan Eliasson och så här. Nej, det är ju liksom inte sådär. Och det är ju som sagt en liten oförbesedd fråga det här med när det gäller den svenska historiska rollen då, som enligt statsministern har stor symbolisk betydelse för Ukraina. Och det är människohandeln alltså. Och vem som egentligen låg bakom det här. Slavhandeln på Krim var alltså en av de främsta inkomstkällorna för Krim, ja, kananatet. Och en av de största källorna för slavmarknaden i Osmanska riket och Mellanöstern. Från 1400-talet fram till 1774 då alltså. Slavarna som tillfångatogs av krimtatörerna underlydande Nogai-horden eller kaganatets egen militär som gjorde räder in i Ryssland och östra Europa. Räderna började när kaganatet blev självständigt vid 1400-talets mitt och upphörde först när Krim erövrades av Ryssland år 1774 som vi beskrivit tidigare. Regionen hade tidigare en stor slavhandel under Volgas handelsrutt, men den hade dött ut. Och här finns det en massa saker om det här med vänder och så vidare och kopplingar. Och det här upp till det här Ingmansland och de här grejerna, det sitter liksom ihop alltså. Vi har alltså varit fantastiska på det här och det är då Dier och Axel Oxenstierna, båda två från Norrköpingstrakten, alltså Vikbolandet. Och när det gäller Japan där, då är det kanoner. Och då är det Dier alltså. Det sitter långt bak alltså det här. Ja, de som tillfångade, man gjorde såna här räder i alla fall. Det första slavräden gjordes då mot sydöstra Polen 1648 alltså. Och de som tillfångatogs i de här räderna fördes till Krim och de såldes på slavmarknaden i Kaffa. Och därifrån vidare till Istanbul och Mellanöstern. Enligt islam fick muslimer inte förslavas, vilket innebär att den muslimska världen hämtade sina slavar från det kristna Europa och det icke-muslimska Afrika. Vita europeiska slavar, Sakaliba, betecknat högre pris än svarta afrikaner, och slavhandeln på Krim var tillsammans med slavhandeln på Barbareskusten
den största källan för vita slavar till Mellanösterns slavmarknader och den främsta leverantören för europeiska slavar till Istanbul. Och till och med var det så marockanerna var ute och reste här och ja, man plockade faktiskt folk på Island också, typ 300 pers vid ett tillfälle där. Och de enda länderna som undantogs och fortfarande betala avgifter till Marocko i de här sammanhangen, det var bland annat Sverige, då var ett land till, då det var Norge eller Island, jag kommer inte ihåg. Ja, och det gjorde man ända fram till 1848, för mig det var då. Mitten på 1800-talet i alla fall. Ungefär när, ja, så sagt. Hur var den här med den här banken, ja? Ja. Det gällde ju. Naturligtvis. Mm. Jaha, och slavhandeln på Krim upphörde när Krimkanatet lades under rysk styre 1774 och därefter helt utplånades och inkorporerades i Ryssland 1783, och 1784 så var det full fart alltså. Mm. Ja, det var ju konstigt. Nej, jo, så var det. Ja. Jo, det där är liksom lite speciellt nu, det får man nog säga alltså. Mm. Och jag vet inte, svenskarna drar ner på sparandet och hej och hå liksom, och så vidare och så vidare. Och allt det här med avgångarna i ja, ministersammanhang i England, det är ju överspelat redan. Det gick ju snabbt det där alltså. Så snabbt går det här nu. Det går blixtsnabbt, helt enkelt. Man har liksom, ni får hela sviterna på en gång alltså. Sådär, så det är bra alltså. Och passande nog så igår så finns det i Dagens Nyheter en artikel där polisen uttrycker sig så här, att offer för människohandel från Ukraina blir allt fler alltså. Kom igen nu alltså. Det är till att vara tydlig nu från de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Och då måste faktiskt vi göra vårt jobb så bra så att det här växer i en tillräcklig takt. Mm. Det är det här lidandet som måste till. Alltså det behöver inte vara överdrivet stort om man säger som så. Det är helt onödigt alltså. Och normalt sett lever de offer för människan som polisen kommer i kontakt med utsatthet i sina hemländer. Många av dem har en historia av prostitution sedan tidigare. Nu ser vi en ny trend. De flesta av de ukrainskor jag träffar nu är högutbildade. Det rör sig om allt från advokater till socionomer. Vid ett tillslag träffar en socialarbetare som vanligtvis själv hjälper prostituerade hemma i Ukraina. Hon var lika förbluffad som vi över att hon hamnade i det läget, säger Simon Häggström, kriminalinspektör vid människohandelsgruppen inom nationella operativa AVL, NOA alltså. Jaha, ja, men det är ju liksom lite fantastiskt det här. Jag vet inte om man vill förmedla någonting i de här sammanhangen. Det kan ju vara så faktiskt, det kan ju vara så. Och ja, och många av kvinnorna var medvetna att de kommer utnyttjas i prostitution. Men blir lurade när det gäller villkoren alltså. Det där är de kinkiga alltså, det står där när det handlar om. Hmm. Ja, jag vet inte. Komma hit och sälja hugget liksom. Det, ja, jag vet inte. Ja, vad gör MeToo-rörelsen här? I det här? Menar de att militärunderrättelsesäkerhetstjänstens chef inte skulle kunna hantera det här och få ordning på den här skiten? Ja, jag vet inte. Det verkar jättekonstigt. På hela taget. Ja. Som sagt. Jag vet inte. Det här med uranförbudet och det här med SMR-erna alltså. Mm, inte svenska motståndsrörelser, utan små modulära reaktorer alltså. Mm. Sådär. Det är vad det är nu. Vattenfall får bygga en stor brittisk vindkraftspark alltså. Det här är fantastiskt alltså. Måste man ju nästan säga. Vattenfall har tilldelats kontrakt för att bygga en stor vindkraftspark. Norfolk Boreas i Storbritannien. Man tar sig för pannan. Alltså vi skriver så här bara. Ministrar hoppar av i strömhopp. Och minns han om inte Borealis och fläktar från norr nu kommer i ljuset från verkligheten. Behövs inte mer än så egentligen. Man måste försöka tänka till. Vad är det jag har hört så senaste tiden? Kan jag komma ihåg någonting i det här? Finns det tomt i järnbarken eller? Det finns ingenting alls alltså. Ja. Ja, jag vet inte. Kanske det, kanske. Och
Donald Trump, han har börjat rigga sina gamla plan där, alltså. Ja. Nyrenoverande. Ja. Militären. Militär lagstiftning. Ja, det pekar ihop det här. Vad kan det bli av allt det här? Vad kan det bli av allt det här? Det kommer bli jättebra naturligtvis. När tsar Nikolaj i början av förra seklet ville ha telefon i sin bostad beställde han 12 exemplar av LM Erikssons telefon Taxen. Fast tsarens telefoner var av guld och elfenben istället för plåt och ebenholt tror jag också. För plåt och bakelit. Alltså. Sen den ryska revolutionen 1917 har ingen sett röken om de levererade apparaterna. Undrar varför. Får vi ett intryck av att det här kan vara någonting som är kryptograf eller kanske annan signalutrustning. Telekommunikationsutrustning. Som kanske kört på en båt. Transporterad av ett telefonbolag. För övrigt samma telefonbolag som levererade de här telefonerna till tsaren. Skulle det kunna vara ett tänkbart förlopp? Jag vet inte. Är det någon som har ritningarna på Stockholms tunnelbanan eller så säga tunnelsystem för övrigt då? Lätt tillgängliga så kan ni höra av er på samtliga nivåer, alltså de här tunnlarna som finns under stan. Det är vi intresserade av. Då lovar vi att snabbt och smidigt komma med massa bra svar på många bra frågeställningar som har ställts genom åren. Skulle vi få fingrarna på dem så blir vi väldigt glada. Vi vet faktiskt att det finns flera parter som har såna där, alltså. Men det är sånt som man inte ska skylta med. Man har, det blir folk arga på något vis. Så speciellt typ av människor blir arga då också. Ja. Nej, usch. Det är hemskt alltså. Tsaren var avlyssnad och allting alltså. Ja, evakueringarna från Ukraina undantas. SAS-strejken är ju fantastiskt alltså. Inte ett öga i torrt. Ingen fattar någonting. Vad fan då då? Liksom. Ja. Sådär. Man vet ju inte. Och ja, vad ska man säga egentligen? Det här Maria Sakarova och ja, som sagt, hela västvärlden är vad den är. Och det är inte mycket att säga om egentligen. Alltså det är bara pinsamt mer eller mindre. Och det där SKR:s Ingmarie Wieselgren. Det där har vi inte hört det sista av. Det kommer finnas massa intressanta aspekter på det här naturligtvis. Var helt säkra på det. Ingen diskussion helt enkelt. Och ja, med det kära vänner så har väl vi kommit så långt som vi behöver komma idag ungefär. Och man har då ifrån Ukrainas konstitutionsdag konstaterar då att den första ukrainska konstitutionen är mer än 300 år gammal. Det latinska originalet av Pylip Orlyks konstitutionen 1710 kommer att ställas ut hos i Sverige då i samband med självständighetsdagen. Och då lovade ju den här Karl XII då en viss självständighet. Men han höll ju på med slavhandel där alltså. Det sitter ju liksom ihop alltihopa. Man tänker kanske inte på det att man måste titta lite mer brett även bakåt. Så. Man måste ta ut vidden på perspektiven. Det här är ju liksom, ja, det är ju bara så. Och som sagt, det är ju väldigt fint att man är så behjälplig från Magdalenas sida då, till exempel. Trots att hennes protokoll är inte alls tycks ha aning om vad hon håller på med. Nej. Ja, det är konstigt alltså. Ogästvänliga jävlar alltså. Som sagt, fantastiskt. Och ni är fantastiska. Och ni ska ha det största av tack för allt ni gör. Alltså. Det är så bra. Och det här blir bara bättre. Och som sagt, heder åt dem som faktiskt försöker ta sig an det här. Utifrån ett seriöst perspektiv och säger liksom att vi måste enas om vad vi har för problem innan vi kan börja enas kring hur vi ska lösa det problem vi upplever tillsammans. Men när man tror att det ska tryckas knapp
knappar och såna här grejer som svar på den frågeställningen, då får man ju liksom, jaha, ja men då så. Mm. Nu är verkligheten inte den att det kommer att bli frågan. Och skulle det bli frågan så kommer det ändå visa sig ganska snart att det där var inte så där helt lyckat. Nej. Men med det, kära vänner, så är den här veckan till ända. Och det är inte alls säkert att vi inte hörs i eftermiddag redan nu. Alltså, för det, ni märker själva, det går tämligen snabbt alltså. Och det är ju faktiskt tacksamt. Nu är det ju inte som man sitter och säger, ska det inte hända någonting snart? Det är ju inte det alltså. Med det, kära vänner, jag önskar er en fantastiskt trevlig helg. Och ni är jordens spjutspets i det här globala folkbildningsprojektet. En trevlig helg till er alla, och så hörs vi absolut senast på måndag.